Det här kallas för ett koordinatsystem. Det består av en x-axel som den här linjen kallas och en y-axel som den kallas. Och de möts i en punkt här som heter origo. Och den är graderad så här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och så vidare. Den skulle kunna fortsätta hur länge som helst, men just den här är upp till 8. Och åt höger så är det som en vanlig tallinje där den går med positiva tal, vanliga tal. Bakåt så blir det negativa tal, alltså minustal. Men det här är som en vanlig tallinje egentligen. Den här som kallas för y-axeln, det är också som en tallinje fast den går nerifrån och upp. Och den är också graderad så att uppåt är det vanliga positiva heltal, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och neråt är det minus 1, minus 2, minus 3 och så vidare. Så att det blir negativa tal neråt och åt vänster. Och då kan man pricka in olika punkter här. Varje del i ett sånt här koordinatsystem blir en punkt som man kan namnge. Och vi ska titta på ett exempel på några sådana punkter. Och då, om vi tar den här, punkt A ska vi pricka ut. Den heter 4,2. Och det där är inget decimaltecken, så det är inte 4,2, utan det står för det är att 4, det är så långt vi ska gå på x-axeln, alltså i sidled. Och 2, det är hur många steg vi ska gå i höjdled, alltså uppåt eller neråt. Så vi börjar med 4. Då börjar man alltid på 0, eller origo som den här punkten kallas. Vi ska gå 4 steg. 1, 2, 3, 4. Här är 4. Och varför vi går framåt, det är för att det inte står ett minustecken framför. Då ska vi gå på de positiva talen. Och sen ska vi gå 2 steg upp. 1, 2. Där har vi den punkten. Punkten A. Som alltså är punkten 4, 2. Alltså 4 steg åt sidan, 2 steg upp. Vi fortsätter att titta på punkten B. Punkten B är alltså 2 steg åt sidan och 6 steg upp. 2 steg åt sidan och 6 steg upp. Den hamnar alltså där. Punkten B. Som var 2 steg åt sidan, 6 steg upp. Vi går vidare. Tittar på punkten C. Då står det 2, men så står det också minus 3 här. Så vi gör 2. Det är 2 steg åt sidan. Men eftersom det är minus 3 så ska vi gå 3 steg ner. 1, 2, 3. Till minus 3. Då har vi den punkten där. C är alltså 2 åt sidan och 3 steg ner. Och så har vi slutligen punkten D. Minus 4 och minus 5. Här behöver vi gå både neråt och bakåt alltså. Först minus 4. 4 steg bakåt. Och 5 steg ner. Då hamnar vi här. Alltså punkten D. Minus 4 steg bakåt. Och så minus 5. Då är det 5 steg neråt. Ja, vad har vi nu för nytta av att kunna det här då? Jo, det kan man ha nytta av i lite olika sammanhang. Ofta när man håller på med kartor kan man nytta av det. Om man till exempel är ute på sjön så behöver man kanske veta vilken koordinat man har om man är ute med båt för att veta var man ska eller var man är. Om man till exempel hamnar i sjönöd så behöver man kunna veta vilken koordinat man är på. Och då funkar det så här. Vi ska titta i en kartbok. Här har vi en karta över Sverige från en kartbok. Och då ser vi att det är också indelat i sådana här koordinatsystem. Det är ju massa rutsystem här också. Linjer som går nerifrån och upp och som går i sidled så här. Och det är breddgrader och längdgrader. Och om vi tittar på Stockholm, här vid Stockholm, då kan vi titta vad det är för, här har vi till exempel ett streck som går precis genom Stockholm. Och om vi fortsätter det strecket hela vägen upp, ska vi se, då kan man se där att det står 18 grader. Så det betyder att det är 18 grader, och det är 18 grader E står ibland som betyder east eller öst, österut. Så det är 18 grader österut, och då har man en nollpunkt som går igenom England. Så det är 18 grader från England kallas det. Och tittar vi på andra hållet så ser vi att vi har ett streck som går ganska nära Stockholm här. Och går vi ut och tittar åt sidan där så kan vi se att det står 60 där. Så att det är någonstans nästan 60, ungefär 59 och någonting.
Och ibland har ni kanske sett att det finns. Jag hittade en sån här som det är lite olika så här tryck på. Där det står 59 och så någonting. Och så N. Det är norr. Det är den här linjen som är ungefär 59. Och så E. Det betyder ju east eller öst. Det är breddgraden. Det är alltså 18 någonting. Så det här, det är en skärgårdsö ute i Stockholm som säljer olika, det här är en filt, men det kan vara tröjor och annat. Så här har ni säkert sett ibland såna här tröjor. Och det talar om en position, en speciell position. Och det här är positionen för en skärgårdsö utanför Stockholm. Och det stämmer ju ganska bra med det vi såg. 59 grader på ena och 18 grader på andra. Så det är också som ett koordinatsystem så att man ska kunna veta var man befinner sig. Ett annat exempel när man kan ha nytta av att förstå det här med koordinatsystem, det är ju till exempel om man ska gå på en fotbollsmatch. Vi ska få se här. Jag skriver ut här en biljett för nästa Djurgårdsmatch som jag ska gå och titta på. Och då står det ju en massa information här för att jag ska hitta rätt. Och då börjar jag med entré 1. Det är ju för att man ska hitta bara att gå in på rätt sida av arenan. Sen står det en sektion och så står det en rad och så är det en plats. Så först försöker jag hitta rätt entré, rätt sektion. Och när jag väl är där, då har jag som ett koordinatsystem på läktaren. Vi ska titta hur det ser ut. Där har jag ritat in var den här är. Nu syns det inte så bra här, men här ser man sektionen. Och här är en där jag ska gå in. Så då vet jag att jag går in på rätt ställe. Sen kommer jag gå här bakom. Komma ner här. Och här har jag som ett koordinatsystem på läktaren. Och då är det 20 rader upp här. Och då ska jag ju bara gå ner hit till andra raden. Så att det är på rad 19, för den översta är rad 20. Och sen får jag gå in här och leta fram till plats nummer 71. Och då fungerar det ungefär som ett koordinatsystem där också. Så man har ganska stor nytta av att förstå det här med koordinatsystem. Inte bara för att klara uppgifterna i matteboken, utan för att förstå till exempel kartor eller hitta på en arena eller på en biosalong kanske, som också är som ett koordinatsystem.